Vad liten du är. Vad liten du är. Vad liten du är. Vad liten du är. Jag står inte ens där. Du, jag är högre än dig. Jag står över dig, ditt huvud. Nej, jag är här borta. Du kollar inte ens på mig. Och var liten. Jo, alltså jag står... Nu här är jag. Se mig. Tja, YouTube. Och välkomna tillbaka till en helt ny video och en helt ny serie. Och med mig har jag Blue Digger. Hej, hej. Ja, vi kör lite Captive Minecraft. Det är lätt. Ja, och jag spelar med inne. Ja, och vi kör lite tillsammans. Och hans kanal är alltid i beskrivningen på de här avsnitten. Ja, och din kanal är med i min beskrivning. Ja, det blir bra som helst. Okej, hur gör man här nu? Jag har aldrig kört det här. Ja, vi ska få achievements, eller unlocka achievements då. Och för varje achievements vi unlockar så... blir det här ett halvt block större. Gud vad bra. Fattar du? Ja. Så jag ska ha den här. Kolla. Ser du? Den blir grön och sen växer den. Nej, jag jävlar vad stor text det var. Ska du ta den här? Kan inte jag hugga? Jag kan hugga. Kan du inte hugga? Nej. Jag ska väl bara göra det ihop eller? Vad heter du nu? Kom ihåg ditt namn. Just det. Så, nu kan du hugga. Teamwork-huggning. Nej, vi huggar samtidigt. Ja! Yeah. Men, okay, man kanske kan ändå... Vi ska nu göra en serie här på detta, om ni undrar. Ja. Om ni missar det bara. Nej, vart ändrar man? Så jag ska hålla koll på achievementsen här lite. Nu ska vi ha en workbench. Sen ska vi göra wooden tools. Och sen... lite annat. Ja. Oj, what? Trillade den ner från trädet? Va? Jag vet inte. Okej, nu har vi en workbench. Och nu ska vi göra... Ja. Vad skulle jag göra nu? Vad skulle jag göra? Jag kanske kan döda. Yeah. Borde du inte få getting wood nu? Jo. Du kan ju plantera den där plantan. Okej, nu ska vi göra... en wooden sword, en wooden, vad heter det, axe, wooden hoe, ja. Och en wooden pickaxe. Så jag gör väl det nu. Gör det. Sådär, boom. Oj, nej det var fel. Boom. Oj, nu blev det mycket grönt. Och. Oj. Boom. Och så har vi lådan. Lådan. Åh, så nära. Okej. Vad behöver vi nu? Du får hjälpa till lite här, jag kan ge dig lite tools. Så kan vi göra olika saker sen. Oj, vad det regnar. Oh! Du kan... Vad kastar man? Där, så. Ta den kikling. Ja, vad ska jag? Men jag vet inte riktigt. Men vi ska... Ja. Mina. What? Alltså, vart kommer de ifrån? Trädet, tror jag. Eller spanar de nu. Bara för vi har blivit större. På något sätt. Men... vill du mina eller vill du döda? Jag kan döda. Okej, då går jag ner och mina. Till när här blir det fint. För fixar jag ett achievement till så kommer vi till kistan. Så jag behöver bara fixa en furnace eller en pickaxe. Stone pickaxe. Ja. Och när är det? Alltså, är det värt att bygga hus i detta? Kommer det in zombies i dem här? Alltså, kommer det in zombies i... Kanske du kan. Hit. Men djur kan ju komma vet in. Vet inte. Vanliga djur. Ja. Så någonting borde vara... bra. Men sen gräver vi rakt ner här kommer vi till massa sådana där coola grottsystem och sånt. Visst ja. Så. Nu borde vi några kistan. Nej, ett till. Och nu trillar den grisen. Just det, jag fixar en furnace. Får vi grilla lite mat för jag kommer dö. Ja. Förlorar du en tungel? Jo, jag gjorde jag. Yeah. Ett och ett halvt har jag förlorat. Jag förlorar tre. Här är som graphite. Ingen aning vad jag ska ha det till. What? Ja, jag trodde det var någon block här eller någonting. Ja, det är ju graphite. Ja, men alltså det här det är blå. Ja, nej. Vad gjorde du? Var detta jag?
Det var ju lite... Ja, det var du. Okej. Okay. Så nu fixar jag då en furnias. Ja, ska jag kasta ut maten eller? Nej, det är inte, jag fixar en furnias. Oj, nu trillar den ner ännu mer. Nu. Ja! Trillar en ko här, ta kon. Det var inte bra grejer i dem. Eller jag kan fixa ett svärd själv. Vad var din? Åh, jäklar, ja. Gold nugget. En regular potato. Ska vi grilla den, eller? String. Vad kommer jag av en string? Jag vet inte. Pilbåg kan man inte göra. Nej, man kan inte göra någonting. Nej. Någon redstone-fälla, kanske. Ska vi... Har du... Nej, du har ingen kol. Ska vi grilla av... Oak wood. Jag har redan lagt in. Ja. Men jag lägger tillbaka den i kistan så jag inte dör med det. Jag lägger in med lite. Går ner och minar lite. Hallå, jag kan ge dig lite... Nej, just trädet har inte växt upp. Kör du med stone pickaxe. Så kör jag med wooden pickaxe. Det blir hur bra som helst. Ja, då går jag ner och minar. Ja. Teamwork mining här. Verk. Jag har hittat. Vi får hitta lite kol nu, känner jag. Ja. Ja. Oh, iron. I got iron. Det är nice. Vänta, vad? Nej, det är på sidan. Achievements. Vi ska bygga ett guldäpple, men det är ju i framtiden. Eller kan man inte göra det av guldnuggets? Jo, man behöver äpplet. Äpple behöver man. Ja, men det är från träd. Eller? Jag äter en av beefarna för jag är hungrig. Jag lägger den andra i kistan. Så. Har du inte trillat ner något äpple? Har du ett äpple? Nej, jag har inte äpple. Nej, det kom inget äpple. Ingen mer säpling eller sånt? Det är klart. Vad kan jag göra med potatis? Nej, äta. Jag vet inte. 35 stenar jag nu. Ja. Ska hålla reda på tiden lite också. Nu har vi spelat in i typ 5, även någon minut. Den är 46 nu, tror jag. Ja. Men vad är planerna här då? Vad är vår framtida plan på detta? Komma så långt, klara alla achievements och bygga ett snyggt hus. Ja. Vi måste bygga ett hus i framtiden, för jag tror att zombies kan komma in från grottorna och sånt. Kan de säkert. När det börjar bli så stort. Det skulle vara kul. Jag hoppas det blir så att det kommer zombies sånt. Så får vi liksom ha fight och sånt med zombies nu på under natten. Ja. Det skulle vara kul. Ja. Det enda vi behöver nu är kol. Se vad bra. Vi ska göra en kaka och bread. Ja, vi kan ta lite sapling. Eller såna där. Såna. Ja. Sen ska vi få... Eller har vi gjort den? Vart ska du det, eller vart? Nej, vi ska få leather av kor. Och sen ben av monster. Ja. Det är det vi ska göra hittills. Jag har leather. Två. Ja, men då borde du ha gjort den ju. Vad ska jag göra, sa du? Ja, men det, vi skulle bara harvesta det. Test slänga ut eller ta in det igen. Och sen ska vi göra iron och göra fish. Kan jag kasta det till mig? Se om det funkar. Ja, det funkar nu. Kan bara jag göra achievements? Nej, vi har redan gjort det. Jag har redan fått. Ja, vi har redan gjort det. Men kan inte vi ta ironet nu då? Jag har iron här. Var ska jag... Vi ska koka det. Jag kan grilla koka. Grilla då. Slösa vi kokar iron. Vad kul att säga. Kan jag ta dem innan de grillar upp? Det måste jag göra för jag vill ha en stone pickaxe. Oh! Jävlar vad rätt jag blev. Du sa precis oh, så kommer en eller enderman. Vänta, kan man inte fuska? Kolla, man kan komma in. Nej! Nej, så. Nu är det bara en. Det är ju en enderman, ja. Och där är en till kista där uppe. Och där är en till. Och där är en till. Där är en till. Och jävlar en enderman här ju. Okej, nu har vi två iron. Yay, vi lägger dem här. Nu. Jag blev det större. Då kan vi grilla den. Det ligger en köttbit i om du behöver äta den. Fick du seeds? Ja, jag fick en seed. Vi måste ner till vattnet först ju.
Jag tar det här. Vi lägger oss sist så länge vi inte är vid vattnet. Det börjar bli natt nu. Bygga vårt lilla fort här nere. Jag behöver en stor pickaxe. Vi behöver kol. Ja, kol så vi kan fackla. Annars kommer det spawn här nere. Jag måste höja min brightness lite. Vad är det där? Vart gör man det? Videosettings. Jag ska försvara oss nu med min stone pickaxe. Ja. Det är en till sida. Oj, jag tror det finns en kom. Så. Så. Okej. Går det inte att liksom... Varför kan jag inte gå ut här? Nej, nu går jag sönder. Jag kan inte gå längre. Vänta, vad är nästa achievements? For wheat. Bone. Vi kan väl koka potatisen. Grilla eller, diamant. Grilla då. Få diamant. Göra rail. Grilla fisk. Du har inget trä. Nej, ingenting. Vi får vänta på de plantsen när de växer aldrig ut. Eller hur? Har du uppe mer? Det är uppe mer lådor. Det är ännu mer här borta också. Två stycken. Och sen är det typ jätte... Här borta finns det nog också. Där är den kistan. Det var coolt ställen då. Ja, det är sjukt coolt. Vart då? Nej, så inte någon kist. Har du någon... Har vi någon bone meal? Nej, det har vi inte. Vi försöker klara oss nu under natten. Kör du... Ska vi köra att vi... Eller... Ska vi köra off-cam någon gång på denna scen? Eller snabbspolningar? Om det blir sådana här tråkiga moments. Ja. Men det kanske man inte ska göra, även. Skriv kommentarerna. Ja, då kanske vi ska. Skriv kommentarerna nu. Vill ni ha off-cam eller inte? För att... Blir det inte mycket action här med zombies, då kommer jag nog snabbspola. Ja. Ja. Vi kan bygga upp något fortress länge, typ. Någon sjukt cool sak här med dirt. Ja, mur. Nej. Men jag har lite kabbar. Jag gjorde det. Men dirt är det enklaste att använda, ju. Ja, i och för sig. Varför är den så liten? Ja, den är så jättekort. Okej. Men vi är inte vid träden, ju. Jag bygger ett eget fortress. Oj. Nej, man kunde inte bygga där. Jag bygger mig upp här och är safe så får du kriga där borta. Du bara märker ingenting. Går det bra? Du märker liksom ingenting, du bara... Yeah. Nu får du överleva. Men ska jag har du en har du ett sword? Ja, ja. Ja, bra. Jag kan se dig fightas nu. Jag kan sitta här och se dig fightas. Zombies är väl bra? Nej, du ser ingenting. Eller kan jag inte bestämma. Jag ser nu. Vi behöver... Vi behöver zombies. Vi måste nog gräva ner till en cave. Vi borde bara gräva typ rakt ner. Börja en trappa rakt ner, en sån spiraltrappa. Vi har inget trä, vi måste ta trä. Så tycker jag. Jag vet. Jag hugger ner min fortress. Kan man se det snabbt? Hur mycket cobblestone vi har helt plötsligt. Ja, vi har sjukt mycket axor. Axor, vad var det för ord? Jag har 3x. Det är flera kvar där. Vi kan bygga torn upp till ön där och med TNT och sånt eller vad det är. Jag ser inte. Där uppe, vad är det där uppe? Det finns nog chest där uppe. Vi använder allting vi har och bygger oss upp. Ja. Jäklar vad mycket var det. Jag ger dig en stack här. Jag råkar ta allting. Jag får slänga ut exakt allt. Jag fick en. Okej. Okay. Ska bygga oss ändå upp bara rakt? Inte nära träden så jag vi gör här. Ska vi ha en trappa hela vägen upp då? Ja. Hur ska vi bygga den? Jag vill inte slösa på material. Ja, så. Men detta går inte. Då får vi paja här. Vi har en sån fin trappa hela vägen upp. Säker trappa 100%. Ja. Det går inte att falla av. Det är bra. Ja. Du kan palla. Du kan paja dirten efter mig, känner jag. Ja. Har du mycket dirt nu då? Nej, 4. Så du får ge mig det du pajar.
Okej. Okay. Vi är bara typ 90% kvar. Kolla nära den här. Jag kan ändå lägga upp. Gud, man ramlar nu alltså. Bygger safe. Mina block kommer inte räcka. Inte mina heller. Vi borde nog gjort att en åt upp. Tio. Jag skulle gett mig det jag hade. Ja, tio dörr. Ah, nu vi kör det. Jag skulle gjort det själv, eller du själv. Ja, jag förstår vad dumma. Du måste ha lite kvar för att komma ner också. Jag hoppar lite där du är, eller? Jag gör det. Jag gör det. Ja, du kommer dö. Halleluja! Hej. Ja, men det är bara att självmord ju. Ja. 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 Kolla, vänta, jag ska testa göra min grej. Hopp, hopp, hopp. Oh, jäklar. Ett halvt hoppe. Nej, ett och ett halvt hoppe. Och där dör jag. Nej, men nu är ju mitt svärd kvar där uppe. Det var nog inte så smart. Det buggar fast här nu, tror jag. Nej. Dog du med? Ja. Varför har jag en potatis på mig? Du tog min. Varför hade du en potatis på dig? Ja, varför inte? Varför inte? Men var, var... mitt svärd är kvar där uppe. Och min biff. Eller om jag inte la den i kista. Jo, den är i kista, min kukt. Den börjar bli dag igen. Och det är inte en enda bon. Vi måste ju få lite achievements. Okej. Okay. Nu får vi kolla noggrant. Nej, just det. Träden måste växa. Vad ska vi göra nu vid dem? Och det gör de ju aldrig. Det är säkert inga syre här inne eller någonting. Annars behöver syre. Vad gör du? Okej. Okay. Jag vet inte. Vi kan inte göra någonting. Kan man plantera utan vatten? Vad säger du? Vänta. Vänta, är detta inte... Åh, vad nära. Tre steg ifrån. Där kan vi plantera. Oj, där. Oj. Så vi låser upp två achievements till. Så kan vi plantera med det. Rätt mycket achievements. Men den här missionen failades nog rätt mycket. Vi skulle åkt upp en själv. Och sen gjorde man självmord och sen gav... Fick man allting. Det skulle vi ha gjort. Nu vet jag inte hur vi ska göra. Vänta på träden så får vi... Äpplen. Ja. Och sen... Då kan vi ha guldäpple. Ja. Och sen kan vi... Då får vi mer material så vi kan bygga pickaxe och sånt. Ja. Och då kan vi skaffa iron, diamant och rail. Så vi får göra en minecart-grej som går upp och ner och sånt. Det skulle vara rätt coolt. Ja. Och sen ska vi ha tårta, bröd. Ja, och sen ännu mer sånt plantagegrej. Och sen döda monster. Men vi hittar jättemycket caves sånt där, så det blir enkelt. Så det är bara träden vi väntar på. Men ja, men vi avslutar det här. Så ses vi nästa avsnitt. Yeah. Hejdå. Hejdå.